Jag heter Matilda. Jag har varit med och startat det här sommarbiblioteket. Jag och mina kollegor jobbar i vanliga fall på stadsbiblioteket. Men nu har vi fått pengar för att starta ett sommarbibliotek här i 7 veckor. Och det vänder sig främst till barn mellan 6 och 16. Men vi har även massa grejer för vuxna också. Vuxenböcker. Ja, vi kommer ha massa olika aktiviteter här. När vi köpte böcker så tänkte vi att vi skulle ha sånt som vi tänker liksom tilltala målgruppen. Och så att det ska vara liksom roliga böcker och det ska liksom vara fokus på lustläsning och sommarlovsläsning. Vi har inte massa liksom kurslitteratur och sådär, utan roliga böcker, massa fotbollsböcker om Messi och Ronaldo och så.